Vadå, han ska ta körkortet idag? Vadå, han ska ta körkortet idag? Vi är idag, vi ska råna banken! Shit, det är helt vågt. Nej! Vad fan gör du? Ta ner pistolen! Det går inte, det går inte. Ta! Ta till pengar! Vad kör du? Vad kör du? Okej, du ska få dina pengar. Shit. Fan. Vad har du på att ta körkortet? Det är ju idag vi skulle råna banken. Ah, bo. Ajt, grabbar. Han ska ta körkortet. Det är idag vi ska råna banken. Vad fan har du varit någonstans? Vi vet efter dig. Nej. Hjälman! Gå här. Hon kan inte! Fuck, jag har sommar. Fan är han? Ah, där var... Ja! Vad? Vi letar efter dig. Nej! Hjälmar! Gull!